Igår avslutade stiftsstyrelsen i Växjö stift sitt framtidsseminarium. Där beslutade man att ställa sig bakom dokumentet Detta har jag hört, som jag skickade till er i församlingarna för en dryg månad sedan. Dokumentet var indelat i 5 områden, nämligen en kyrka i världen, gudstjänst att längta till, tänk att få berätta vidare, rustade medarbetare och församling och stift hand i hand. Nu skulle jag bara på detta enkla sätt vilja uppmuntra er att samtala kring de här 5 områdena i era församlingar där hemma. Fördjupa er, brottas med de olika områdena och fundera över vad som är särskilt viktigt för er. Stiftskansliets arbete kommer såklart också att påverkas, eftersom de här områdena förhoppningsvis kommer att prägla mycket av det vi gör i stiftet under kommande år. Så Gud välsigne er i det kommande samtalet.